Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring, och Skoghalls Folkets Hus. Vi är i Filipstads kyrka och den 15 december blir det en stor julkonsert här. Sen bra det. 10:e julkonserten som jag leder här som organist. Med körer och orkester. Vad är det för musiker och körmedlemmar som har ni jobbat i alla 10 år tillsammans? Ja, nästan. Filipstads kyrkokör och Nykroppakören och medverkar och står för liksom huvuddelen av konsertprogrammet. Filipstads kyrkokör har jag haft sedan hösten 2009 och Nykroppakören sedan hösten 2012. Och sen har vi haft det samarbetet sedan dess då. Och sen är det även några delar från Lesjöfors kyrkokör och eventuellt även några delar från Norrstrand kyrkokör i Karlstad som jag har jobbat med. Vad blir det för låtar då? Det blir de gamla traditionella eller? Ja, det blir det. Det kanske blir något som inte är lika känt. Så här, men det är en julkonsert och då förväntar man sig att få höra det kända och det ska vi ge, absolut. Hur brukar det vara fullt här eller hur ser det ut med folk? Ja, det är svårt att fylla Filipstads kyrka för den är byggd för att ta in 1100 personer. Idag har vi väl bara 600 platser men kan vara i alla fall en 400 stycken, så det är en jättestor tradition. Då. Och allting är live, det är en liveorkester här också så kommer det bli? Jajamän, absolut. Både från läktaren och från koret, det är alltid live. Med brass och piano och allt möjligt. Ja, det är brass och piano och stråk och orgel och ja, rubbet. Vart kommer musikerna ifrån? De är väl värmlänningar, de flesta av dem, som jag har lärt känna under åren. Och sen har den ena kontakten gett den andra. Och sen har jag under åren jobbat fram då en orkester som funkar väldigt bra ihop nu. Och hur många? Cirka 20 är de. Och i kören där? Det är en stor kör som kommer att fylla upp hela altaret där. Ja, det är ungefär 40, mellan 40-50 skulle jag tippa på ungefär. Vi har inte fått in alla anmälningar men det brukar vara någonstans där kring. Glimt TV kommer att spela in julkonserten i Filipstads kyrka den 15 december. Och innan jul så sänder vi ett urval från konserten. Vi återkommer med exakt datum och tid för sändningspremiär. Glimt Värmland presenteras i samarbete med Din Försäkring är Värmland, med din nöjdest kunderna på bil- och företagsförsäkring och Skoghalls Folkets Hus.